sova sig, jävla kukhuvud. Smurf. Försova sig 3 timmar. Ja, skitsamma. Du kanske nu undrar, vad fan Micke, du har ju varit borta från tuben i 1000 år. Nej, för att jag inte haft någonting att filma. Jag har inte haft någonting bra alls att filma. Det har inte hänt någonting de senaste 2 månaderna. Men nu är jag tillbaka för nu händer någonting som jag inte skulle ha fucking försvara mig till. Jag ska till Ljungby. Och nu kanske ni undrar, vad fan händer i Ljungby? Jag ska träffa Josef, Lukas och Andreas. Josef och Lukas, har ni kollat på vloggarna? Tillbaka på resan så vet ni vilka det är. Vi träffar dem i Nya Zeeland. Följde efter dem in till Bali. Och så åkte de hem. Och de är bosatta i Ljungby. En liten metropol där nere. Men i alla fall, Josef och Lukas, vet ni inte vilka det är, så har jag lite videos på det. Andreas, hoppas jag ni vet, det är min fucking bror. Jag hoppas ni vet om han är, annars lever ni under en sten. Och för er som undrar liksom, vart är Andreas? Ni brukar ju alltid åka tillsammans liksom. Andreas bor i Västerås, min hemstad. Men för er som inte vet om så har jag flyttat till en stad utanför Vänersborg. Anledningen till det är väl beroende på hur situationen ser ut just nu med allting som försiggår i den här fina världen. Så som det ligger till då, om vi drar historien väldigt kort. Ja, jag hade inga pengar kvar för att betala någon hyra, så jag kunde inte stanna i Västerås. Så jag hyrde hem mina föräldrar som har flyttat, vi bodde i Västerås förut. Och tyvärr fick jag tacka nej till mitt kära jobb i Västerås om jag skulle få tillbaka. Ja, det är så det ser ut nu. Jag hade velat visa att jag är lite mer exalterad, för jag är skittaggad för att träffa mina vänner igen. Jag har inte träffat någon av mina vänner på 2 månader typ. Så det ska bli jävligt kul att äntligen få göra någonting seriöst. Det ska ta hela 3 timmar att åka till Ljungby. Så ja, inte bra förstås. 3 timmar ska jag säga det. Jönköping, shoutout till Rebecca och Samuel. Just a couple of bruised up souls that believe that it was worth one more try. With every star, we are... Var vi framme? Välkomna till Ljungby. Tjena! Det är väldigt borgt. Jag har inte träffat en enda människa på 2 månader. Ska vi dyka? Kan vi köpa lite? Japp, jag hade typ smörgås på varenda. Ja, alltså alkohol har jag väl inte så, det är viktigt. Ja, ge mig 5 bra anledningar till varför man bosätter sig i Ljungby. Ja, men det är ju det vi ska visa i den här helgen. Till exempel idag när vi ska ut på sjön. Jag ska ut och vattenskida. Det är en anledning. Sen visar många fler. Nej, vi måste ha bröd också till morgon. Vad gillar ni för bröd? Stopp! Ja. Stopp!
pepparkakor. Börja om, börja om. Börja om. Stopp. Skåne pepparkakor. Okej, börja nu då. Jag bara stopp. Åh. Det är slut. Adopt. Jag kanske sån här vaniljdrömmar. Ja, jag ska gå. Vaniljdrömmar är ju. Säg stopp. Grobban. Vad är det här för något spännande jävla? Kan man pröva? För de kommer i fyrpacken. Hög koffein har perfekt. Jag behöver två. Jag har köpat till Jonathan. Vi tar en sån här. Ska jag köpa lite frukost då? Ska jag köpa sån här färdig macka? Ja, gör det. Det kan jag. Vart fan är det? Vart fan är de då? Oj, vad det här glassen var. Jag frågade, jag bara, vart är färdigmackorna någonstans? Han bara, här. Men det finns någon sandwich. Jag har en sandwich. Var det inte det du menar? Jag tror de där energidryckarna gör att det kan inte handla bara om. Säg stopp. Stopp. Den kommer med mig då. Oh. Welcome my dude. Ja, vi kan sida han på. Fan. Välkommen tillbaka. Det är det här livet i djungeln. Vad har sommaren varit? Så här. Stäng av kameran. Vi ska köra här med en GoPro i handen. Det kan gå hur fan som helst. Let's go! Jag kan berätta det här att Micke gjorde en jävla vugg. Hela mitt liv passerar i det vid. Åh! Ja. Wow! Ramlade in någon gång. Ja. Ja, Micke. Var det mer smak på gingåkandet? jag behöver en öl. Han är på sen. God dagen och välkomna tillbaka till vloggen. Det var ett tag sedan du såg. Ja, men jag vill inte ha öl på min. Jag vet inte vad jag ska säga, men skål på den. Nej, men du måste ju dra full. Det blir en jul. Nej, jul. Kör. Woo! Vilken man. Skål. Ready? Jag började röka bara för att jag inte fick ingenting. Såhär typ. Och sen. Du får gasa någon av mig. Ja, okej. Tagning två. Är det bra? Alltså jag kastar som en ettårig flicka. Fan, Josef. Hej! Vilket bra!
länge. Ja, vi är borta en timme. Du sprutar ut näsan. Lukas, prata efter erfarenhet. Lukas vet fan inte hur man super. Jag säger bara, klockan 5.00 i Åkland. Vi vet hur man super. Vi vet, vad säger man? Allt är fullast. Vad kommer jag nu då? Tack, lugn. Ja, vad är känslorna så här innan första åkturen på vattenskidor? Ah, lite kallt! Lite kallt, okej. Du är inte orolig för vad som komma skall, så att säga. Det vill jag inte veta. Vänta och se hur det går för honom. Ah, fan. Första försöket på vattenskidor. Det första han gör är att tappa handtaget. Nu kan det bara bli bättre. Håll hårt nu då. 1, 2, 3! Hörru, du ska ju inte bara lägga dig åt sidan. Du ska ju åka efter båten. Håll käft. 2, 3. Nej. Nej. Det var fan. Jag ger upp. Du kan inte ge upp, Andy. Jag tar inte med. Tja, vad try to catch me howling at the moon. Vad är oddsen att du hoppar i vattnet? 25. 25, okej. Okay. 25, nej! Du räknar ner. Fan, vad är det? Oddsleken har börjat. Oddsen för att jag hoppar i är 10. 3, 2, 1, 3. Det blir det, Lukas! Vems jävla idé var det här då? Det var ju fan inte min idé. Okej, okay, men jag tar tillbaka det då. Kom då. Har jag tillåtelse att putta i micken nu? Nej! Jag har inte nej! Nu står som flög! Det här kostar ju både snus och ära liksom. Tre! Fan vad skönt. Vad händer imorgon då? Imorgon är det såpabandy! Mm. Och ska det avsluta dagens dag ett? Mm. Av Ljungby? Ja. High five. Dag två i Ljungby. Idag mår man bajs. Jag rörde whiskyflaskan. Dumt initiativ. Som vanligt. Ja. Kör. Idag ska vi köra såpabandy hade vi tänkt. För er som inte vet vad såpabandy är, stor plan, massa såpa, massa vatten, innebandyklubba. Vad fan? Nej! Nej, nej, nej! Är
Jag ska börja fiska istället. Bra Micke. Nej! Det var inne. Var den inne? Bra jobbat, laget. Gäddahanden! Du ska göra mål där, Micke! Åh, Micke! Jag är redeemed! Ja! Grundpaus. Åh, är det en sandstorm? Ja då. Sista målet in, eller? Inte för mycket. Ja! Yeah! Jag kör finalen för. Vill du ha lite? Lite kladdig. Vill du ha? Någon som helst ska komma. Mums! Ja, den smakar typ ingenting där. Ljungby high five. Så är det. Ja, men nu är vi trötta. Fan. Bara så ni vet, jag vet inte hur mycket Micke har fått på film om hans vupe, men fy fan vad han har legat på mattan. Ja, legat med en annan stått upp. Jag vet fan vad det här är bästa för bakfilmen. Hello. Bra idé! Välkommen till Ljungby. Ja, välkommen till Ljungby. Ja, det är bra det va? Ja, men det är nog. Filmar du nu? Jag vill ha dumt material. Men Lisa, du vill vara med! Lisa, hur mycket syns jag här borta? Det är lugnt, Lisa. Vill du bara halva ansiktet eller? Mat. Ska jag bli kändis? Ja. Ljungby kebab. Vad fan är det här för turkiska bananer och skitsmål? Just det, shoutout till alla 9-åringar här i Ljungby. Mina största fans. Absolut. Vi har många bra. Ta någon shot så mår du bra sen. Jag vet att de små Ljungbypojkarna kommer sitta och titta på det här. Om 10 år börjar jag inte dricka alkohol. Han kommer igång snart tror jag. Den där ser äcklig ut. Det är fan banan och jordnötter på. Vem fan har det på en pizza? Det är ju bara fel. Men du har också jätteäcklig pizza. Nej. Vem fan har banan och curry och så? Nej, vad fan Lisa. Herregud. Oh, kolla vad Andreas äter. Den ryska jäveln. Lär inte småungarna. Som kommer kolla på det här. Nu sitter jag här istället. Jag vill hälsa Surahammar. Det är dags lite. Hej Sara. Tror du hon tittar eller? Hej Sundström. Turkisk banan. Jag kallar inte det här. Jag vet inte. Jag vet inte. Alltså det här klippet får du inte klippa bort. Nej. Nej. Vi tar råmaterial. Vi klipper ingenting här. Lukas. Jo. Sen går det här stängningen. Det måste ha gått upp. Det är sant. Det är botte. Fixar du några nya där nere vid barnen eller? Stiga musik. Alla här på Mojegata. Det är ett krav för att vara här. Det är festbyxorna. Vilken jävla röv! Grogg, grogg, grogg! It's grogga time! Nej men! Se där! 1, 2, 3, 4, 5, 8. Om du är från Ljungby kan du kommentera det bästa med Ljungby. Wow! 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 Då har Lisa gjort ett spel. Ja, jag kan sitta på det. Här dyker alla killar. Botten upp. Tågstation. Tillbaka till botten upp. Aj! Pirat, blanka, ner i vattenfallet. Aj! Shot! Yay! Woohoo! Mucho grande. Alla killar dricker. Igen?
Det här är sexist. Botten upp. Känns inte helt okej. Lajsa. Lambo, hej! Lambo, hej! Tjupa rita, Lambo! Tjena vloggen, GPG här. Massa gäris, hela gäris. Vad fan? Hej Josef. Hej Bebben. En återställare. Hur känner du för escape room då? Ja, det är nog ganska nöjd. Järnkällorna på plats. Vilken tid gick tåget? 14.29. Ja, jag bokade tåget 14.32. Hur ska du då? Till Andy. Ja. Nej, jag ska till Helsingborg. Såg du inte min packning? Jag ska på paddlingäventyr i 3 dagar. Fan, det kommer vara tufft känner jag. Det ska vara dåligt väder med. Yes! Ja, det var inte så svårt. Jag bara, när det är mycket lås, det är roligt när det är mycket. Tack till inlås till Växjö. Vad säger du Josef? 10 av 10. 10 av 10. Hade jag filmat då hade de här gått i konkurs, du vet alla hur man löser rummet. Ja. Så jag fick tyvärr inte filma. Men kul var det och smarta var vi. Ja, det var roligt var det. Trots mycket tid kvar. Hårt krökande i 2 dagar. Ja. fick man ändå berömma att vi var smarta. Ja. Det hade jag fan inte trott idag. Impad av oss. Jag är imponerad av mig själv. Jag är kissnödig man. Jag känner här. Skräll. Jag känner att den här delen av vloggen är väldigt energilös. Vi ägde escape room, ja. Bakis. Säger vi så? Säger vi hejdå för denna resa? Nej. Ja, jag har en dörr! Så stränger vi! Jag har inte tänkt om. Jag har inte tänkt om. Han tog det. Tack själv. Det är konstigt att krama Andreas. Ja. Fan, varför ska ni lämna? Bye. Långa paddeltag Josef. Så, grattis om du har kommit så här långt in i videon. Det betyder ju bara en grej. Det är dags för oss att lämna Ljungby. Jag och Lukas ska avsluta på vårat sätt. Ska åka och käka en glass. Och kramas om lite. Snyggt. In med tårarna. Jo. Kul inte den här dagen skulle komma. Men det gick väl snabbt. Nej. Tack för att du tittade. Om du är en Ljungbybo som tittar på det här. Tack för tiden. Tack för att ni tog hand om mig. Fick mig att känna mig hemma. Som riktiga YouTubers brukar säga. Glöm inte att gilla och prenumerera. Så ses vi nästa gång. Tjabba. Vad fan? Den borde stänga av det. Hej. Den stänger inte av. Av med dig. Men hallå. Vad fan?